Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Fondfunderingar. Jag hoppas att ni alla njuter av sommaren och kanske lite ledighet. Men något som inte tar ledigt, det är ditt sparande som ständigt ligger och jobbar. Och för att optimera sitt fondsparande så behöver man ju ha lite kunskap om vad för produkter man ska spara i och hur man ska hantera dem under tiden man sparar. Och för att lära mig mer om det här så har jag bjudit in Sveriges kanske främsta fondexpert Jonas Lindmark som jobbar på fonddatabolaget Morningstar. Jag vill ta del av hur han tänker kring sitt egna sparande och även få tips på hur man ska göra när man väljer fonder. Så jag tycker vi kör igång med intervjun på en gång. Varmt välkommen till Fondfunderingar, Jonas. Tack så mycket, kul att vara här. Du är ju väldigt transparent med dina fondval på Morningstars hemsida. Och du uppdaterar när du allokerar om till räntor eller aktier. Och jag tror att många som sparar i fonder de tänker att det är ett långsiktigt sparande som inte behöver ändras. Vad säger du? Ska man vara aktiv även i sitt fondsparande och styra om risken emellanåt? Man behöver inte vara det, och även jag själv har större delen av mitt sparande mycket mer stabilt, utan det är just PPM där det är gratis att byta och det är ett väldigt stort utbud av bra fonder att välja på. Så just där passar jag på, och det är också passar bra att berätta om eftersom alla svenskar har det sparandet. Mm. Hur ser ditt privata sparande ut just nu då? Jag tänker på fördelning mellan aktier och fonder. Ja, tar vi nysparandet så jag och min fru sparar faktiskt bara med amorteringar. Sätter in ganska mycket pengar då indirekt genom att betala igen lånen. Och sen någon gång var tredje eller 50 år när det är något stort som vi behöver köpa, säg en ny bil, då ökar vi på lånen igen. Mm. Jag tänkte också att vi skulle prata lite grann om din timing på marknaden. För i mitten på december så drog du ner risken och hade bara räntefonder då på ditt PPM-sparande. Och det var nästan som att du visste att ett börsras var runt hörnet. Och sen i mitten på mars då ökade du aktieexponeringen inför börsrusningen. Och nu har du ändrat till bara räntor igen. Vad är det egentligen som gör att du byter fonder? Är det någonting speciellt som du kollar efter när du exempelvis drar ner risken i aktier? Alltså det övergripande är ju att jag tycker att det är tydligt, om man tittar tillbaka historiskt, att det svänger för mycket på aktiemarknaden. Det stiger för mycket under uppgångar och det rasar för långt ner när det är ras. Så då försöker jag tjäna på att gå emot det och sälja dyrt och sen köpa tillbaka billigare. Och det som hände nu senaste halvåret är ett exempel på det. Det hade varit en väldigt, väldigt lång uppgång och jag hade gradvis minskat så att jag till slut kom ner till noll andel aktiefonder då vid förra årets slut. Och sen var det ju ett väldigt, väldigt stor nedgång, så då var det naturligt att öka igen. Mm. Hur ser din process ut när du väljer fonder? Vilka verktyg använder du av? Ja, dels tycker jag att det ska vara långa tidsperioder, så jag tittar mycket på 5 år och 10 års historik och ser hur förvaltarna lyckas. Och sen tittar jag även på risken under de här långa tidsperioderna, så hur mycket har de tappat när det var ras och hur bra har de lyckats i uppgångar. Och då försöker jag, när det har gått upp ett tag, försöka hitta lite mer försiktiga förvaltare. Och tvärtom då, när, som till exempel nu i mars när det hade rasat, då vill jag hitta förvaltare som verkligen satsar fullt ut så att de är med i uppgången. Mm. Har du några tips på några bra fonder som du tycker uppfyller det här? Just nu så tycker jag att företagsobligationsfonder har blivit extra intressanta. De är ett alternativ om man inte vill ha noll ränta på bankkontot, så får man i alla fall lite avkastning. Men de rasade väldigt kraftigt här i mars och tappade faktiskt lika mycket som de hade tjänat de föregående 5 åren. Och det betyder helt enkelt att räntan man får nu är betydligt bättre. De har återhämtat sig lite grann, men det är fortfarande så att de här placeringarna ger bättre ränta. Och för pengar då som man inte vill ta så mycket risk med, så har de blivit ett klart bättre alternativ. Så man ska inte stirra sig blind då vid problemen som de hade just då, utan man ska se dem för vad det är och så kanske det passar att placera i nu. Ja, nej, men det är klart att det var en lärdom här att de här fonderna faktiskt påverkas av aktiemarknaden och att man helst då ska
bara placera pengar som man inte behöver för om några år. Men det är ändå mycket värt att få kanske 2% ränta istället för 0. Och då så gör man det med låg risk. Mm. En annan debatt som pågår ständigt är ju det här med aktiv eller passiv förvaltning. Vad väljer du? Ja, det beror nästan helt på marknaden. Så att de här största marknaderna, bästa exemplet USA-börserna, där är det tydligt att passiva förvaltare, alltså indexfonder med väldigt låga avgifter, de har lyckats bättre, klart bättre i snitt. Medan motsatsen är där aktiva förvaltare faktiskt gör nytta, det är till exempel svenska småbolag, småbolagsfonder. Det är tydligt att aktiva förvaltare överträffar. Tillväxtmarknader är också tydligt att där har aktiva förvaltare generellt en fördel. Och det är svårt att hitta billiga indexfonder också. Mm. Så de har sin plats, men kanske på lite olika teman och inriktningar? Ja, och i och med att USA faktiskt är 60% av världsindex, och även så här, om man ska ha Europa generellt, så funkar index väldigt bra. Så är det ju på marginalen som de aktiva förvaltarna gör nytta, men de största beloppen kan man gott ha i passiv förvaltning. Mm. Men vad är de vanligaste felen då som sparare gör, tycker du, när de väljer fonder? Det jag tycker märks tydligast är att så här nybörjare som nyligen har intresserat sig, de tittar ofta på alldeles för korta tidsperioder. De kanske tittar bara på hur det har gått hittills i år till exempel, och tar de som har lyckats bäst. Och i år är ett bra exempel på att det kanske inte är så lyckat, för då har vi haft först ett tvärt ras och sen en väldigt brant återhämtning. Andra kvartalet var det bästa på 20 år för USA-börserna till exempel. Ja, det säger kanske inte så mycket om framtiden, för nu ser det väl ut att bli lite mer normalt och lugnare, och då är det snarare en annan typ av förvaltning som lyckas bra än de förvaltarna som råkade hamna rätt just under en så här tvärt hack i börsutvecklingen. Och längre tidsperiod för att se hur de har klarat sig i andra klimat också, inte bara såna här extrema tider. Ja, alltså tittar man på 5 och 10 år, då ser man dels vad som är så här rimligt att förvänta sig, och dels då vilka som så här mer stadigt lyckas bättre än snittet. För just ett enda kvartal, det är väldigt mycket slump, och tyvärr de som lyckas allra bäst gör det ofta för att de tar extra mycket risk, och det är risk som kanske straffar sig då nästa kvartal. Mm. Är det några fonder eller fondtyper som du helt undviker? En stor grupp som jag undviker, och som då tyvärr är populära bland många säljare, det är blandfonder med höga avgifter. Ofta så tycker rådgivarna att de är bra, för då kan de säga att du kan ha alla dina pengar i en fond, och eftersom man har en hög avgift så får ofta de här säljarna bra betalt via provisioner eller liknande. Men särskilt nu när det är så låga räntor, så är det för den här räntedelen i blandfonden, så blir det väldigt dyrt, och det är väldigt svårt för förvaltaren att tjäna igen det då, när kanske bara hälften är placerat på aktiemarknaden. Medan det tas ut en hög avgift på hela beloppet. Så att där tycker jag att det är då bättre att själv välja en riktigt billig räntefond, och så komplettera det med de aktiefonder, eller kanske bara en global aktiefond som man tror på. Mm. En sak som jag tänkte att vi avslutningsvis skulle lyfta, det är Morningstars riskbetyg, där fonder får ett betyg på 1-7. Men du var även inne på det här med företagsobligationsfonder nu i mars, det här lilla raset som vi såg. Och just deras betyg blev ju väldigt omdiskuterat, och många av de här fonderna, de stängde helt för handel, och det chockade många sparare, för att de här fonderna hade den lägsta risken, och i vissa fall så jämfördes de till och med rena sparkonton. Vad säger du om det här? Vart gick det fel i riskbedömningen, och tror att vi kommer se andra riskbetyg på de här fonderna i framtiden? Ja, det kommer förändringar. Först ska jag säga att just skalan 1-7, det är EU som har bestämt att i hela Europa så ska fondfaktabladen informera om risken just på en skala 1-7, och det är baserat på historik 5 år. Och hela det tänket
det bygger på att man tror, man gör ett antagande att framtiden kommer att likna historien, och då har man sett ett mönster för de här till exempel att de hade en väldigt jämn värdeutveckling de senaste 5 åren, och då får de ett lägsta då 1 på den här riskskalan. Sen händer något helt nytt som inte har hänt de senaste 5 åren. Att en marknad nästan slutar fungera, priserna rasar jättemycket tillfälligt. Och då stämmer ju inte det här riskbetyget längre, helt enkelt för att framtiden var inte som historien. Den framtiden som blev då, sett från januari, var helt annorlunda. Men nu kommer också en förändring där den svenska fondbranschen håller på att ta fram att det ska ges bättre information om risken i de här. Och det ska vara genom att man istället tittar på hur ser innehaven ut idag, vilken kreditspread har de, som det kallas. Alltså hur mycket extra ränta ger de jämfört med om de hade varit riskfria obligationer. Och hur mycket kommer den här extra räntan att påverkas om det händer något drastiskt på marknaden. Och i och med att de börjar rapportera om det, då kommer spararna få bättre information om vad risken är just nu i portföljen, istället för den här summeringen, hur har det varit de senaste 5 åren, som inte har lika bra koppling till vad man kan förvänta sig idag. Mm. Det som det handlar om, det är vad som har varit i historien och inte framtiden då. Med just det här riskbetyget 1-7. Nej, och så här, grundproblemet, det man skulle önska är ju att aktiemarknaden och sån här räntemarknaden, att det fanns sannolikhet, att man kunde säga att det är 5% risk för det, det är 10% chans att det ska hända. Men tyvärr så är verkligheten att det är total osäkerhet. Vi vet inte ens sannolikheterna för olika alternativ. Och det är det som gör att det kan då ibland hända någonting som man trodde var väldigt ovanligt, men när det väl har hänt, ja, då är det verklighet. Och då slår det ju ibland och väldigt hårt mot priserna på marknaden. Mm. Och med det sagt så tycker jag att vi avrundar dagens program. Och stort tack, Jonas, för att du var med oss här idag. Kul att vara med. Och så får jag önska dig och alla tittare en riktigt trevlig sommar också. Ja, glad sommar allihopa.